Välkomna allihopa till en ny video på kanalen. Idag tror jag många av er kommer bli glada, och speciellt när ni läser titeln. Ja, jag kommer starta min MyPlayer-serie igen, och vi ska göra en på FIFA 18. Så vi ska ta och skapa Christian igen som vanligt. Och vi startar igång serien. Ja, vi spelar inte så mycket på FIFA 17, men vi får ändå en plus en i overall för det. Som vanligt startar vi upp Christian då på IFK Göteborg, för jag är göteborgare, och om jag skulle heja på något göteborgsk lag så är det dem, IFK Göteborg. Alltså, jag ser inte ens ett svensk lag, Östersund. Vänta, det är väl svensk? Ja, och så lägger vi Göteborg här. Yes, nu spelar vi Europa League. Why not? Visa det här ert stöd med tumme upp videon. Så kommentera gärna någonting om ni är taggade på den här serien. Vi ska ha nummer 11, för det är vad jag alltid kör med. Och så lägger vi 24 december, för jag fyller år på riktigt på julafton. Jag vet inte hur brun jag är, men är jag något sånt? Eller den kanske, jag är mer så. Okej, då ska han se ut så. Jag tror vi kör forward, sender och creator. Och för er som undrar varför jag kör med engelska, det är för att jag vill ha det på engelska. Jag tycker om det mer än svenska. Så fråga inte mig och ändra det till svenska. Här har vi mina stats. Det här är alltså ungefär 1,80. Det här är 67 kilo, för det är det vad jag väger. Och ja, det var väl det. Nu kör vi. Eller helt ärligt, jag kommer hoppa över den här European Shield Team. Det är bara slöseri, en hel episod bara slöseri. Jag tycker vi börjar direkt på Sverige Cup. Så jag tycker vi hoppar hit, så att vi kan träna de veckorna. Vi gick vidare ändå i den här European Cup, Shield Cup. Ja, det är trevligt. Ja, det kommer jag spela i sådana fall om det kommer komma upp. Ja, det gör det. Ja, vi kör på den semifinalen då. Oj, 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 ser ni vem jag ser? Storöver är tillbaka. Och vi ska spela tillsammans med honom i anfallet. Det ska bli trevligt. Då börjar vi. Den första MyPlayer för FIFA 18 blir mot Würzburg. Tysk lag. Det hade jag aldrig chansat på om inte det stod. Jag hade sagt typ polsk eller någonting. Whatever. Semifinal. Skönt, och om vi kan vinna det här och vinna hela grejen. Och komma till Allsvenskan med en titel redan i handen. Det hade varit trevligt. Det hade varit roligt om den här The Journey kunde vara med den spelare som du skapar. Det kommer säkert ske i framtiden, men EA vill inte det än så länge. Bara för att de ska kunna skapa något nytt. Efter varje FIFA säkert. Oh, jag har fått fram någonting. Ja då, här kommer till mig. Jag ser någon där. Skjut i mål! Bowman, stor huvud! 1-0, vi får se om han har stort huvud. Nej, han har ju inte det, vad tråkigt. Oj, hoppsan, det är mål. Uff. Hur blev inte det där mål? Nu rensar vi här, gubbar. Bra, Dahlberg. Alltså, jag måste säga, det här FIFA är nog det svåraste FIFA hittills. Det är så svårt, tycker jag. Jag tycker inte att jag är någon jätteproffs eller jättedålig FIFA-spelare. Jag är väl helt okej, men just FIFA 18 tycker jag att jag är jättedålig. Lägg av, fint. Och så vänster av, stolpe ut! Måste skämta med mig, kan vi inte få ett mål av Christian? Och det var ändå ett bra skott med vänsterfoten. Trodde inte det skulle bli så bra. Bomman! Och så tar vi den här! Och så blir det vänsterskott igen! Men det är klart att det blir så, jag skulle inte gått på vänster. Men det kändes rätt att gå ner, alltså, för att jag hade farten med mig och ville utnyttja det. Undrar hur många stjärnor min gubbe har på vänsterfot. Är det typ en? Visste ni att Valencia United har en stjärn i vänsterfot? Jag vet inte om de har ändrat det till FIFA 18, men jag skulle inte tro det. Jag menar, jag trodde Robben och Di Maria var riktiga. Alltså de hade jättedålig vänsterfot, men Valencia har en stjärna. De där har i alla fall två. Vad händer här? Okej. Okay. Lägg den, snälla. Ja, mycket bra, mycket bra, mycket bra. Springer upp här. Springer på vår höger fot. Vi ska ta skottet. Vi ska. Bra, Christian. Och så hälsa hem. För nu är Christian mål. Hur gör man målgester? Jag måste kolla. Håll ett flick or a mask. Vad är det? Vi provar. Gör den då. Jaha, gjorde han. Var det den här? Var det det som var mask?
Det såg inte ens bra ut i avslutet, men målvakten är så dålig på detta spelet. Oj, oj, där har vi Christian. Men jag tyckte han var jättemörkhyad, alltså mörkhyad. Det ser inte, hans färg där ser inte ut som mig här. Kanske måste göra honom lite mörkare. Oj, oj, oj. Ska dribbla alla helt själv. Åh, Christian. Alla tre. Och så skjut. Pff, vilket snyggt mål det hade varit. Vi måste göra något sånt sen. Åh, vänta. Det är någon som löper där. Åh, vilket pass. Riks, skjut. Åh, men... Åh, han gjorde mål. Va? Det såg ut som han typ gjorde ett inlägg fast in i mål. Så löst var det. Här kan vi se Christians pass från den vinkeln. Ingen chans. Jag ser ut som Kevin De Bruyne. Kolla vad snyggt alltså. Den skruvades in runt målvakten. Borde man höja alltså svårighetsgraden? Det är på world class. Kom igen, Boman. Ja då, vilken tjockis Boman du är. Fett huvud du har alltså. Varsågod. Och så lägger du ner till mig. Snett. Och så skjuter vi. Men det kunde ha varit ett mål till. Ja, ja. Hussein, du missade direkt. Varför kom du in? Kolla vad vit han är. Varför är jag här och försvarar? Jag tänker inte, jag vägrar. Riktigt sån femåring. Nej, jag ska inte vara försvarare. Jag ska vara topp. Alla spelar topp. Åh, oh, det där är en bra boll. Kan han skjuta in den? Eller passa in den? Nej, han passar den snett bak. Oh, synd. Och så använder vi no touch dribbling. Och så lägger vi ner den där. Fint. Och där var mål. Easy peasy. Christian är på G. Åh, vilken pass. Och direkt skott. Oh, jag tror den skulle gå in. Lägg in till mig. Hussein. Snälla. Nej, straff. Hur är det inte straff? Fick han verkligen bollen? Spelar ingen roll. Men Christian fick ett mål i sin första match. Och vi fick äntligen den där att man kan ta ut tröjan från byxorna. Så det vill jag använda mig en gång. 9,5 i matchbetyg. Let's go. Ja, då är det finalen här i Europa Shield. Jag vill ha dessa gröna. Adidas X17. Jag gillar så här starka färger. Vi kör på den. Och så tar ut tröjan. Så där, mina damer och herrar. Final i European Shield. Och det kommer vara det sista för den här första episoden mot Lugano. Jag hann inte läsa nu bara för att... Ja, jag hann inte. Men vi ska förhoppningsvis ta hem den här titeln. Oj. Oj, oj. Jag höll på att fixa min stol. Koncentrera mig inte. De spelar bra måste jag säga. De har varit i straffområdet en hel del. Kompis, please. Hur ser han? Fint. Och så... Åh! Oh! Vilket mål i finalen! Jag vill ha masken nu, jag lärde mig. Är det så? Hallå? Nej, jag fattar inte hur man gör de här celebrations. Det är helt overpowered det här när man dubbelklickar. När man trycker cirkel en gång och sen en gång till så att den blir hårt rullande. Det är helt overpowered. Ja då, fin boll. Dra fram den, Christian, dra fram den. Kom igen, kriga. Och så, sätt. Åh, oh, vad nära det var. Vilken räddning av deras målvakt. Ej, inte det straff. Ja, det är det. Ah, jag ville gärna ta den. Kan jag ha fått kanske två mål. Nu kör vi. Nej, det kändes inte som det skulle bli mål ändå. Helt seriöst. Alltså, gör vi så? Men Hussein, behöver inte skjuta sådär. Där då. Hussein! Kolla vad vit han är. Hussein, håll i bollen. Lägg den. Men, oh, jag var helt onside och full fart. Nu kommer Hussein tappa bollen. Där då, spring. Nej! Synd. Han borde väggat med mig. Det var det jag ville. Ja då. Och så den där. Åh, det var den där som var helt overpowered. Krille. Pff, bra tackling. Sätter ner den. Hussein! Assist för Christian. Booyah! Vilken första episod för Christian. Borde jag höja till Legendary? Eller jag vet inte. Det är för lätt känns det som. Ja, här då. Här. Boom! Jag vill göra masken. Gör den. Alltså. Vet ni vad de borde ändra på FIFA? Eller lägga till. Det här. Jag vet inte vad den finten heter. När man liksom. Passar runt en spelare.
och så springer man runt andra hållet. Det borde existera på FIFA. Och så boom! Alltså jag säger till dig, den är overpowered, den här low driven power shot, whatever det heter. Och det där var Christians hattrick. Det kom i första episoden. Ja, det var ju trevligt. Här får du, Boman. Ja, det är helt galet alltså. 5-0. Jag har 10,0 i matchbetyg. Jag har nog aldrig fått det på någon my player. Åh, kolla Christian. No skill dribbling. Åh, så försöker vi blocka bollen och det gör vi. Åh, Boman får bollen. Han missar stenhårt. Det ska vara på my player. Provar han. Åh, och det blev en mål. Det är så lätt. Nu gjorde han också det, fast han blev ju i och för sig ägd. Oj, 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 det är mål. Åh, Dahlberg! Tillåter inte att nollan ska gå bort. Åh, oh, Boman, lägg det till mig! Och boom! Och det är 4 mål. Vi har redan gjort 5 mål i den här episoden. Ja, det är utklassning. Så bra är vi i IFK Göteborg. Vi kommer vinna Europa League. Vi ska vinna Allsvenskan. Yay! GG, Christian. Får matchbollen. Så grym har han varit. 4 mål i den här matchen. Vi utklassade dem med 7-0. Ja, det var en helt fantastisk match över Christian. Mycket bra jobbat. Man of the match. 10,0 i matchbetyg. Aldrig sett det på någon av mina serier. Så vi gjorde 4 mål och 3 assist. Så vi var inblandade i alla 7 mål. That's how it should be. Jag kan inte fatta att manager har fortfarande något att skylla på. Attempt to pass the ball rather than giving up possession to your opponent. Mannen, gå och släng dig. Jag gjorde 4 mål och 3 assist. Och med det så tackar vi för oss för den första episoden. Så här ser kalendern ut inför nästa episod. Vi ska möta då Elfsborg och spela den här Sveriges Cup, whatever det där är. Och sen, vad är det här för något? Sirius. Är det ett svenskt lag? Men i alla fall, det var allt för mig och för den här episoden. Jag hoppas ni tyckte om det. Om ni klickar på det här, nej där ligger den. Det är i-et som är här, så tar det er till en annan video om ni vill se det. Mina sociala medier ligger någonstans på den här sidan. Om ni skulle vilja följa mig, jag hoppas ni tycker om att den här serien är tillbaka. Lämna gärna då en tumme upp och visa ert stöd. Kommentera gärna något för att jag läser alla kommentarer. Och så syns vi i nästa video. Ha det gött allihopa.